Det här, mina vänner, det här är Ugly Louie. Fantastiskt liten skapelse. Jag skulle nog säga att det är en av få tvådelade mjukplastbeten. Man kan väl säga swimbait, soft plastic bait, etc. etc. Det som är unikt med Ugly Louie, det är just den här jointen här emellan och den konkava, stora nosen. Det här betet, det kom till för ganska många år sedan. Och som betesbyggare är det ofta så att man skapar någonting och så vid första provfiskningen eller provturen så bara kanske inte var riktigt sådär som jag ville ha den. Så den hamnade på en hylla bland massa andra prototyper som jag gjort. Och så låg den där. Så vid en tillfällighet så skulle jag ut och fiska på Mälaren. Jag tog den här Agvinogen. Ja, men fan, den här kör vi idag. La den i lådan, vi stack iväg. Första stoppet så får jag 5 gäddor på Ugly Louie. Var någonting på spåret där. Ugly Louie, den väger 83 gram. Är 17,5 cm lång. Det som är fint med det här betet, delvis är den ju jointed. Det betyder att du kan liksom byta färger och ja, fisketekniker och situationer, precis lite hur du vill. Huvuddelen, den är gjord i lite hårdare plastisol och bakre lite mjukare. Det är just för att huvuddelen ska hålla längre än den bakre. Vi har en genomgående rostfri vajer och är viktad med zink. Betet simmar på ungefär 0,5 till 2 meter precis som den är. Men du kan lätt sätta på en snap-on weight eller en click-on weight eller en screw-in dot eller någonting för att få ner betet lite grann. En sak att tänka på med det här betet är att gäddorna, de verkligen tokgillar de här, så paddlarna går åt. Det kommer även ett gäng, en hel uppsjö med olika färger på paddlarna. Så att ni kan byta och mixa bäst ni vill. Men ett tips på vägen är, ta med lite superlim. För det är just det här partiet där själva länken sitter som tar mest stryk. Så om ni bara stöttar på lite superlim där eftersom det får slitage, då kommer det hålla mycket, mycket längre. I förpackningen så kommer det till en liten rassenkammare. Det är valfritt alternativ. Men jag brukar göra så att jag sticker hål med kroken i paddeln så här, där. Och sen pressar jag i rasselkammaren där. På så sätt när du fiskar den här, då rasslar det fint. Beroende på hur snabbt eller sakta du fiskar. Hur fiskar man den här då? Jo. Egentligen kan du fiska den precis hur du vill. Men min favorit det är att slow rolla den. Det vill säga kasta ut den, fiska in den montolt och sakta med ett knyck emellanåt. Just det där knycket, då blir det så här lite dead fish moment. Och gäddorna, de är ju lata. De vill ju ha liksom en flyende, en döende betesfisk. Med det lilla knycket så vandrar den ut åt sidorna lite grann. Betet i sig är designat för att trycka mycket vatten, ge mycket väsen av sig. Prova en Ugly Louie. De är inte bara fula, men de levererar också. Och vad kommer namnet ifrån? Jo, det finns en fantastisk jazztrumpinist som heter Louis Armstrong. Och det ser ut lite som en trumpet. Det här har namnet Ugly Louie. Inte lika snygg som Louis, men lika effektiv. Ugly Louie.